Världen måste bli fossilfri för att klara av att begränsa klimatförändringarna. Vi är egentligen 5/12, så det krävs att snabbt förändra samhället. Och Sverige har unika möjligheter att ligga i framkant och vara första landet som ska vara fossilfritt. Så därför måste vi visa omvärlden att det går att förena fossilfrihet med ökad välfärd och gott liv. Förbränning av fossila bränslen är den största källan till utsläpp av koldioxid, svaveldioxid och kväveoxider i Sverige. Utsläppen påverkar klimatet, försurar naturen och orsakar hälsoproblem. Om vi ska nå vårt mål att bli ett helt fossilfritt land så behöver vi använda förnybara bränslen som energikällor i större utsträckning. Här har biooljan en viktig roll att spela. Bioolja är förnybar olja som framställs ur råvaror och restprodukter från växtriket med ursprung från bland annat solros, raps, soja, barr och lövträd. Vibax är en av Nordens största leverantörer av bioolja. Med rätt små medel kan man ersätta det fossila oljeanvändandet med bioolja vid värme- och ångproduktion. Sen har den även fördel med att den är skattebefriad, vilket skapar ganska stora incitament för en fossiloljeanvändare idag att konvertera över till bioolja. Skanska har antagit ett mål om klimatneutralitet 2045 i hela världskedjan. För att uppnå det målet var vi tvungna att hitta ett förnyelsebart alternativ till uppvärmning av vårt asfaltverk och valde då att satsa på bioolja. Vår satsning har hjälpt oss att sänka koldioxidutsläppen med cirka 80-90% per producerat ton asfalt. Så summerat så har det en god effekt både miljömässigt och ekonomiskt. För att elda bioolja kan det krävas mindre justeringar av din anläggning. Produkten kräver nämligen värme, den har en mer korrosiv effekt jämfört med fossilolja samt den smörjer inte utrustning på samma sätt. Genom att kontakta oss på Vibax kan vi tillsammans med kunden se över anläggningen och se vilka åtgärder som behöver göras. Vi kan helt enkelt göra en förstudie tillsammans med att vi faktiskt bygger om anläggningen åt kunden. Vi tar helt enkelt ett helhetsgrepp om kundens anläggning. Klimatet kan inte vänta och vi alla kan ta vårt ansvar för att skapa en fossilfri värld. Bioolja är ett steg i rätt riktning. Låt oss ta det steget tillsammans.